We had another competition preparation week in store. The French Pinewood Academy was due to come. I felt ready. Our last victory had given me confidence in my abilities. Samuel will tease me about all the Italian newspaper articles describing me as a future international champion, but I played it cool. At least I think I was finally learning how to. What was most important were the team's results, not only for the sport, but also for the sincere, warm friendships I had struck up in barely a month there. We had had some great moments together, and even Aurelie's violin had stopped bugging me. I had the most marvellous feelings these were the most beautiful moments of my life. Nu är det alltså en ny vecka. Det är vecka 2. Och ja, det kommer hända lite grejer den här veckan. I alla fall i början av den. Jag ska lägga upp det här nu då. Ni ser att den här veckan måste jag ligga på en 6 i allting. Hästens nivå måste vara på 65. Hästen just nu ligger på 50. Jag börjar med horse care. Nej, det gör jag inte alls. Center först, för jag vill kolla väder och sånt. Sen tar jag... Så gör jag. Det blir jättebra. Så, nu ska jag titta på... Jag ska kolla på väder och vind. www.väder. Nej, vi skriver fel nu då. Online weather är det. Så. Soligt idag, molnigt imorgon. Ja. Horsesports.ubi. Här ser vi hoppbanan för den här veckan, en liten fin 8. Och den här terrängbanan tycker jag inte om, för den är så svår i början. Den börjar här uppe. Det är toppen av berget i byn, så typ här ligger kapellet. Det är en väldigt, liksom, det är en jättejobbig bana tycker jag. Usch. Jo, sen var det den sista jag skulle kolla på. Jag tror det var så här den hette. Där kan man förresten se i anteckningsboken om man vill. Men det orkar jag ju inte. Nu ska vi se här. Ska man fota vagnarna den här veckan kanske? Eller är det kapellet? Jag vet att jag fick nog lite poäng där jag fotade kapellet sist. Men jag tror att det är någonting med vagnarna. Jag får försöka komma ihåg det. Nu minns jag inte vem jag pratade med sist av de här, men jag tror att det får bli de här båda här borta den här gången. Right. Where was I? Oh yes, the extraordinary thing that happened to me. The band had turned me away, so I went for a walk through the dark countryside, wallowing in my grief. I walked for ages, far from any signs of life, and after a while, my feet started to hurt. I decided to take a rest and sat down on a tree stump to watch the stars in the night sky. One of the joys of living in the country is the clear night skies that display the stars perfectly. And in these silent, desolate surroundings, I took up my violin and I started to play, to feel myself exist. I felt compelled to fill the silence with music. Even though surrounded by the heavens, I was totally insignificant. I still felt alive because I was playing. I don't know how long I played for. I was totally lost in the music. But when I stopped, there they were. Who were there? The horses. 4 horses. They'd heard my violin and come silently to the music. They were several yards away, that's all, staring at me, transfixed by the sound of the instrument. And I stared back, mesmerized by the sleek beauty and their majestic silhouettes in the night. It was as if, by their silence, they had sensed my grief and understood my music. They
They had always been nearby, and I would see them regularly. I had never really paid them attention before. But that night I gazed upon them as I had never gazed upon them before, and I fell under the charm of those magnificent creatures. I went home utterly excited at the idea of seeing them again as soon as I could, and I had an urge to ride them. But of course, life is never so straightforward. How come? I'll tell you more next time. I'd rather you stay with the fairy tale image of me playing violin to the horses. Are you ready to carry on your story, Miguel? You've listened to me up to now, and so I won't offend you by silence. Anyway, none of it was my fault. The businessman who had it in for my father had not only decided to take revenge, but also destroy his life. And he went all out. He set up a whole scam to make my mother believe that my father didn't love her anymore. He imitated my father's handwriting, paid false witnesses, and used other tricks to convince my mum that my father had fallen in love with another woman and that he wanted to leave her. My mother was a proud woman and decided to split, leaving my dad alone with no explanation. You've got to be a real lowlife to pull a stunt like that. The man was a real monster. And it all came from ancient history back in Barcelona. What happened in Barcelona? My dad and the business guy were good buddies in the past. My dad and him spent lots of time together. The business guy had a son, and he wanted his son to join his business when he was older. But when the son met my dad, his passion for animals won out. He stopped caring for his own father's business and wanted to become a vet. The businessman had lost control over his own son, and he blamed my dad. But to go from there to marriage breaking, that's madness. I think the hate gnawed him up inside, and he had no idea of the consequences of his actions. The situation just went from bad to worse. How so? Can we talk about it some other time? I want to tell you the tale, but not right away. As you like. I'll be back. Det känns ibland inte riktigt som att det här är ett barnspel, för det är ganska tunga saker de pratar om, de här allihopa. Carol pratar ju om sin pappa, soldaten, som hade som jobb att döda folk, och Samuel hade bråk på en fest, och herregud. Det händer grejer överallt. Det blir värre allt eftersom också. Så, dags att ta hand om Dallas. Solsken var det idag, vilket innebär dusch. Katten sitter kvar. Jag blev så fast vid det här att den trillade ner då jag råkade klicka på något misstag någon gång. Se ifall svansen blir ren. Nej. Ja. Jag vet inte ifall det är på måndagskvällen som det börjar hända saker, eller ifall det är på tisdag morgonen. Minns inte det. Se vad svansen blir ren nu. Ja, det blev den. Vad bra. Man blir lite frustrerad till slut då man känner bara att man vill gå vidare med allt. Jag tycker nästan det är det värsta med hästskötseln, att det stoppar upp hela storyn så mycket. Man blir fast så länge för man vill ha bra betyg och allt. Hovkratsning. Det är ganska bra att visserligen så kan man ju varva hästskötsel med dressyr. Men det är som bäst att man börjar veckan med att sköta om hästen, för att styrkan och moralen är så himla låg på måndagen. Så missa inte hästskötseln första dagen. Det är bättre att dressyra på tisdagen. Så att man ser till så hästen håller sig fräsch och fin.
Jag tror att det blir lättare i dressyren om hästen har hög moral också, men jag är inte säker på det. Det är något snack om det här. Sen, jag orkar inte läsa alla informationstexter faktiskt, för de har spelat spelet så pass många gånger och försökt läsa men inte fattar, och slutar med att man bara slutar läsa alls. Även fast jag kanske förstår det nu, det faktiskt kan språket. Sen händer det fortfarande ibland att jag sitter där och bara, vad säger de nu? För visst, jag har läst engelska sedan jag var typ 7, för det var då vi började med det i skolan, och det känns som att man borde kunna typ allt nu, men det finns ju fortfarande ord som man inte kan alls. Så ibland kan vi bli lite fundersam. Men överlag så är det ju så att man förstår allt som händer här. Men det var verkligen ett misstag att jag skulle spela det här när jag var 12. Alltså, jag förstod ju ingenting. Och visst, jag var duktig på engelska när jag var 12. För att vara en 12-åring. Men jag var ju inte alls så pass duktig att jag kunde klara mig i det här spelet. Om jag hade spelat typ Force Life 2 på den tiden, då hade det gått jättebra. För att det är väldigt snäll engelska det spelet, tycker jag. Men just här, nej. Men jag tror verkligen det är så att det ibland är felöversättningar från franskan. För vissa grejer stämmer ju inte alls. Till exempel i den här dagboksanteckningen man såg innan måndagen började. Det förstod typ dem feeling. Och det blir liksom helt fel. Då, jag vet inte ifall det skulle ha varit ett S på slutet, eller ifall det liksom bara blev helt fel ordföljd. Eller... Jag borde ju kunna fransk grammatik egentligen, eftersom jag läste språket i 4 år. Men jag kan ingenting. Jag förtjänade inte mitt VG i språket alls. Jag sov på lektionerna. Och sen hade jag tur som hade en lärare som trodde att jag var jätteduktig, så jag fick ett bra betyg ändå. Men mina franska kunskaper är helt värdelösa. Jag kan säga att min kinesiska är bättre än min franska, och jag läser kinesiska i 2 år. Så illa är det. Fast det underlättar ju av att man inte behöver böja ord i kinesiskan. Älskar grammatiken. Helt underbar. Dock så missade jag ju gymnasieår 3 på kinesiskan. Jag skulle ha läst det, men vi fick en ny lärare och jag kände att nej, det här funkar inte. Så då gav jag upp. Jag tycker att väldigt mycket av undervisning hänger på lärare. Och jag har alltid haft svårt i skolan, för jag har aldrig trivts i skolmiljön. Sen så har jag väldigt lätt för mig. Men när man inte trivs i miljön så förstör det väldigt, väldigt mycket. Moralen är så hög så att vi säger att vi klarar här. Jag får i betyg 9,9. Ja, det var inte illa. Det är bra. That day, no one could have foreseen the strange challenge in store for us. I was feeling far from top. The beginning of the week had been hard, and I was missing my parents horribly. But that day would remain ingrained in my memory. I am pleased to announce that today is someone's special day. We have a huge privilege to offer one of you. A privilege you will also be able to share. But we can only select one person. So, with the agreement of Jenny and our coaching staff, we have decided to set you a challenge, a kind of game. I thought that playing was out. I thought we were meant to train. You deserve a reward for your latest victory. But if we don't like games, do we have to play? Trust us on this one. It'd be worth your while. I'll take Carol's team. Anybody but Miguel. He always loses. I'm sorry. I've never been a great player. Cheer up, Miguel. You have tons going for you. That poetry book you lent me is brilliant.
You've got real taste. Really? You like the poems? I haven't actually started reading them yet, but the cover's great. Your turn now. Here's the riddle. I'm at the start of everything, but at the end of nowhere. I'm in the middle of the ocean and the ocean breeze. What am I? Det är alltså en gåta som vi har framför oss nu. Början av allt, slutet av ingenstans. Grejen är här att ni måste läsa det på engelska för att förstå det här. Ni kan inte översätta det. Början av everything, the end of nowhere. Ja. Choose a box, the one you think is the answer to the riddle. Inside, you'll find a clue that will help you solve the challenge. It's not fair. Everyone else started ahead of me. Don't worry. The countdown starts from the point you open the box. Det finns 3 lådor. Man får vara lite försiktig för att om man tror att svaret som finns i lådan är felaktigt så får man vacka undan. För att om man tar lådan och liksom av misstag accepterar den så måste man springa iväg efter den ledtråden, komma tillbaka även fast man vet att den är fel och sen springa iväg efter nästa. Och det orkar inte jag. För jag råkade göra det sist och det var jätteirriterande. There's only the letter E on this box. There's a map as well. Jag tror att bokstaven E är svaret till det här. För att det är i början på everything, i slutet på nowhere, i mitten av ocean och i mitten av ocean breeze. Därför tror jag att det är bokstaven E och jag tänker ta denna ledtråd. Jag väljer den med att trycka på mellanslag nu. Klockan börjar gå på 13 minuter. Jag tittar här på i inventory. Jag säger att här ska jag börja i byn. Jag ska upp hit, in här till en liten damm. Så jag springer iväg och ska hämta upp Dallas. Jag ska ner i omnejden i byn. Och ska hämta upp min ledtråd. Jag tror det är så att även om man skulle välja fel så hinner man tillbaka. Jag fick ju alltså springa till ett helt annat ställe där jag gjorde det här sist eftersom jag red fel. Eller jag valde fel ledtråd för jag råkade misstag trycka på mellanslag en gång för mycket så jag råkade acceptera fel grej även fast jag visste vad det var för någonting. Vilket störde mig jättemycket så jag fick rida helt åt fanders. Men jag hann tillbaka ändå inom tidsgränsen. Då var det bara att kuta järnet, springa tillbaka till Jade, inse att det var fel, springa tillbaka ut. Så det är lugnt. Det är liksom om man kan läsa en karta så är det helt lugnt. Det är inga problem överhuvudtaget. Dock så hade jag ju svårt för det här första gången för jag fattade inte vad jag skulle göra. Jag trodde jag skulle hitta svar på gåtan någonstans, men ja. Det gäller helt enkelt att man tittar på lådorna, man tar lådan som har rätt svar och följer lådans ledtråd. Jag måste gå runt stenarna här. Och hit ska jag. Det är en liten gömd damm som finns här. I dammen finns något som jag ska ha och det är förstås en gummianka. What exactly is the function of a rubber duck? Kan den referensen? Några av er kan det nog. Men jag har min gummianka och jag ska tillbaka till Jade i biblioteket. Gud, de viftar på höfterna, de springer. Jag tycker det är lite kul att karaktärerna är lite äldre i det här spelet. Ofta är karaktärerna så himla unga, men allihopa är i alla fall myndiga här. Det är liksom Samuel har gått ut universitetet och Aurelie är väl minst 18. Jag tror att Flora, alltså Penny, är 20. Miguel vet jag inte riktigt, inte Carol heller. Jag vet inte hur gammal Jade är heller. Patrick verkar väl vara lite äldre för han ser lite gråhårig ut. Harry är väl äldst.
Nej, för att de här är ju väldigt självständiga allihopa och det känns ju lite logiskt att de är det ifall de är vuxna. På tal om Miguel så tycker jag så synd om honom. Han är så snäll stackarn och blir alltid mobbad av de andra. Men jag tycker det är lite härligt hur vår karaktär alltid är väldigt snäll och pratar med honom. Det behöver han. That's right. The answer was the letter E. Everywhere, ocean, breeze. 3 of you came back with the right answer, but you were the first to bring back the object. I won! Boy, I love winning. You don't say. So, what's the big reward then? Tokens? Sorry, you'll have to wait till tomorrow morning. What? Oh, but you said that... Tomorrow morning and not before. Tomorrow isn't too long to wait, is it? Guess so. Miguel, I think I've got the answer to the riddle. The game's over, Carol. I found it hours ago. Why didn't you say? I wanted to let her win. You're going to have to talk to her one day. Som jag sa, man behöver nog vara lite snäll mot stackaren. Av lite olika anledningar. Får se nu här. Nu ska jag till biblioteket och som jag sa sist när jag pratade med biblioteket så finns det ganska mycket nya böcker nu. Jag kommer få chansen att gå hit igen imorgon för då kommer min dag vara förbokad. Men jag ska läsa upp redan nu för jag vill ha det här i min bok. I min anteckningsbok heter det. Vi ser att jag har samlad skritt, den måste jag läsa upp på. Samlad trav tror jag att jag måste läsa upp på. Men det jag är ute efter nu är healthcare. Som pratar om fölets hälsa och hur man ser att ett föl försöker äta. Det här är saker som jag tänker anteckna. Och varför antecknar jag saker om ett föl? Det är ni. 60 minuter kvar. Och egentligen hade jag ju inte behövt gå till biblioteket idag, men jag tyckte det kändes bra ändå. Och det blir ändå så att jag kommer alltid ha massa tid över. Jag vet inte hur jag ska sluta min vecka. Nu är det hoppning. Det är en ny hoppbana för att det är en ny vecka. Så det är alltså hoppning nummer 3. Hoppning nummer 4 kommer vi få se i slutet av veckan då det är en ny tävling. Oxtrar har alltså korta avstamp. Det är nästan så att oxtrarna är värre än trippelbarrarna. Och det är lite konstigt för att oxtrarna ska man ju hoppa ifrån, eller man ska hoppa av mycket tidigare. Än så länge går det helt okej tycker jag. Och jag är helt fel färg på kavaj. Irriterande. Jag får köpa den andra röda sen. Men jag tänkte att jag ska gå med lite svart till nästa tävling. Jag ska köpa ett svart schabrak. Och en ny svart kavaj. Det gick ju bra. Men nu kommer det vara så att det händer lite saker för morgondagen. Så jag avslutar redan här och i nästa avsnitt är det tisdag.